Jag heter Mia Lundström och jag är projektledare för projektet Kaleido Hill. Och jag har uppdraget från tre byggherrar. HSB, Ina Mattsson och Veidekke Bostad. Och det jag egentligen har fått uppdraget att göra det är att utveckla platsen Kvarnbacken innan bostäder kommer på plats. Och det gör vi genom att använda konst, arkitektur och design egentligen som inspiration och motorer kan man väl säga. Injektioner. Men i uppdraget ligger också att engagera alla invånare som bor i Järfälla och försöka nå dem och också få dem att engagera sig i platsen och göra det till deras plats på olika sätt. Min kollega i det här, Andreas Angelidakis, är en grekisk arkitekt och curator och konstnär och skribent. Vi har arbetat tillsammans sedan flera år tillbaka. Det är viktigt att ta med konst och arkitektur i just det här projektet. En av anledningarna när vi började det här uppdraget är att Järfälla, där vi befinner oss, Järfälla kommun och Jakobsbergs centrum närmare bestämt, växer så det knakar. Men med den byggnadstakt som är i Sverige och i Stockholmsregionen särskilt och kanske också särskilt i den här kommunen som växer snabbast av alla, så är det väldigt mycket fokus på de hårda värdena skulle man väl kunna säga. Arkitektur är naturligtvis en del av det. Men vi vill jobba med konst och arkitektur och design utifrån en mer social hållbarhetsaspekt och adressera de som kommer in väldigt, väldigt sent i processen annars, det vill säga invånarna. Sen kan vi känna generellt när vi drog igång det här att det saknas en tummelplats för den typen av frågor och särskilt kopplat till tidiga skeden, vilket det här är. Projektet har initierats i samband med att det faktiskt ska byggas 600-800 bostäder här kring. Idén uppstod för ungefär 2,5 år sedan. Då blev jag kontaktad av HSB. HSBs vd Håkan Berg. Och då var man intresserad av att köpa den här marken och utveckla bostäder runt omkring. Vi utlyste en tävling om att egentligen gestalta en entré till en mötesplats. Och inspiration fick vi från den gamla svenska folkparken. Under 1900-talet så hade ju den en funktion som social struktur kan man säga. Den typen av mötesplatser ser vi inte riktigt idag på samma sätt. Utan det kanske mer har bytts ut av kommersiella centrum. Du hänger i Jakobsbergs centrum om du är 14-15 år. Eller du ägnar dig åt shopping eller någon annan kommersiell aktivitet. Eller så möts du på sociala medier. Och med lutat mot den svenska folkparken så funderar vi, finns det ett behov av den här typen av mötesplatser idag som är mer fysiska och inte handlar om kommersialism eller det digitala? Och hur skulle i så fall en entré till en sådan plats se ut? Huset vi sitter i nu, det är just nu har vi en konstnär här, den tredje i projektet Inhabitant Zero. Det här huset som var den gamla Mjölnabostaden, ett litet gult hus från 20-talet, det fanns inte med i bilden i början på projektet. Utan det blev egentligen tillgängligt för oss. Vi fick en fråga från kommunen. Det står ett hus där och det är tomt. Ja. Den person som bor här just nu, det är vår tredje gäst i programmet eller delprojektet Inhabitant Zero. Han heter Matthew Stewart och är intresserad av mötet egentligen mellan den analoga världen och den digitala världen. Och det är hans projekt. Går ut på att utforska det egentligen och ställa frågor kring det. Och även engagera invånarna på olika sätt. Projektet Superbenches är ytterligare ett delprojekt då. Och kanske det som är störst publikt eller vi ska säga. För det innebär egentligen 10 olika installationer på platsen Kvarnbacken. Och där har vi inledde vi förra sommaren ett samarbete med Felix Burrichter som är redaktör för tidningen Pin Up Magazine bland annat. Och curator inom design. Och arkitektur. Och bjöd in honom och startade ett samarbete för att hitta designers runt om från hela världen som fick göra sin egen tolkning på en parkbänk. Inte en vanlig parkbänk då som namnet antyder. En superbench kallar vi det för. Men egentligen så ställer den frågan om vad är det att vara i offentligt rum? Att sitta, hänga, umgås. Alla installationer är temporära, så egentligen så är det upp till invånarna och de som faktiskt använder kullen att avgöra, är det här bra eller är det inte bra? Vill vi ha kvar den här installationen eller vill vi inte? Dialog är ju, ligger verkligen i tiden. Alla kommuner på olika sätt och inte bara i Sverige eller platser när det är kopplat till stadsutveckling eller urbanism generellt försöker jobba med dialog
på olika sätt. Men i grund och botten, och vad som tror kanske skiljer sig åt, det är att vi faktiskt först gör någonting fysiskt, praktiskt. Vi aktiverar platsen för att kunna engagera och skapa ett samtal. De här installationerna gör vi temporärt och sen kommer vi att bjuda in invånarna att utvärdera och säga vad man tycker om det här. Så det är en dialogform. Men det viktiga för oss, det är att vi aktiverar platsen genom att göra någonting fysiskt och på så sätt engagera och liksom ha en plattform för att kunna skapa ett samtal om vad som händer.